SOS Barnbyar arbetar för varje barns rätt till en trygg uppväxt. Vi erbjuder barn som har förlorat sina föräldrars omsorg ett nytt hem. Jag är väldigt stolt över att vi tillsammans med våra kunder och SOS Barnbyar har byggt ett hus i Bolivia. Det här är ett projekt som har pågått under ett par års tid och äntligen så finns huset på plats och familjen har flyttat in. Det ska bli otroligt spännande att framöver följa familjen och barnen som växer upp här. Och det är häftigt för att här gör vi verkligen skillnad på riktigt. Jag vill vara med och arbeta för att barn i världen får det lite bättre. Och med vårt samarbete med SOS Barnbyar så arbetar vi för det varje dag. Det är jag stolt och glad över att få vara en del utav.